annan sån där underbar myt som florerar inom konditionsidrotter, framförallt när det gäller maraton och Göteborgsvarv och såna saker, det är att man ska äta pasta dagen innan den här tävlingen. Många konditionsidrottare eller motionärer tycks tro att pasta består av någon magisk komponent som är helt unik. Jag har tittat på vad det innehåller. Det är lite mjöl. Det finns mjöl i annat också, va? Och det kan innehålla lite ägg och grejer och sånt. Och sen kokar man det i vatten. Och så är det plötsligt en magisk komponent utan vilken det inte går att bedriva uthållighetsidrott. Det är en sanning. Det har jag utmanat, den sanningen av misstag. Och det, alltså, det var en som sprang, han var första i världen som sprang ett maratonlopp varje vecka. 52 maratonlopp. Jag har hans bok hemma. Kan ni se vad boken heter? Spaghetti Every Friday. Jag var inbjuden till ett lopp i Davos i Schweiz. Vi skulle springa ett bergslopp på 67 kilometer. Ja, det var felmätt, det visade var 72. Men de var inte... Tänk att i Schweiz mäter de fel. Vilken otrolig paradox av alla länder. Det trodde jag inte förekom där. Nej, men alltså, då var jag inbjuden på ett femstjärnigt hotell. Satte de oss inbjudna löpare. Steigenberger Belvedere hette det. Och de hade en så otrolig gourmetrestaurang där som vi fick gå lös på. Fullständig buffé. Med det mest otroliga. Och där satt jag. Jag kom dit på torsdag. Tävlingen skulle gå på lördag. Kvällen innan, det var rökt fisk. Och det var kött. Och det var allt möjligt. Där satt jag åt. Kan man ana vad de andra inbjudna löparna tog vägen? De visste att det var ett pass.